Varmt välkomna till avsnitt 103 ute mina RTG, och idag så ska vi ta och börja med lite sjuka 82 plus playpicks för att sen avsluta med några riktigt, riktigt trevliga weekly redpicks. Vi har förberett med 69 stycken 82 plus playpicks. Det här var vi förberett, och sen ska vi även ta avsluta weekly idag. Det kommer bli jäkligt nice. Vi tar och bara river av, vi har mycket att hitta på idag chatten. 69 stycken 82 plus playpicks tar vi och börjar med i alla fall. Och det blir bra. Oj, dumt. Där, till den där chatten. Jag säger det till er. Dessa 82 plus playpicks, de är verkligen clear över allting annat just nu. De är helt fantastiska. Där vi virts, tyvärr så är det inte en blå virts. Tjena Vincent, välkommen. Åh, vi har en ny. Vi har en kille ifrån, han släpptes 19.00 i söndags. Merchan. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i Footchamps? Gå in på UseNY i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga, och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OKA för att få 6% på hela din order. Och sen ska vi avsluta lite weekly, tänker jag. Vi går 7-0 än så länge. Det hade varit nice att ta typ med rank 2, rank 1, men precis som i förra helgen, vi tar det vi tar, vi spelar så bra som vi bara kan liksom. Och så får det bli det blir liksom. Alltså vi har lite tid. Där har vi Merchan igen, vi har en till tot, chatten. Vi har en till tot. Det där, Buanga. Ja man, Buanga. Fasen vad nice, vi har en till tot. Tre tots redan. Jag har inte påbörjat den här Team of Season upgrade sen än alls. Har jag inte. Jag vill bara fokusera på dessa 82 plus playpicks, för de är verkligen clear. De är riktigt, riktigt fina. Är de. Till det där, Irene Paredes liksom. Till det där, Dembele, Osman. Sista utav de 51. Ah, hur många walkers får vi? 12 stycken på 50. Det är väl ändå bra, är det? Herregud. Toni Kroos, som sagt. Dagliga dosen utav Toni Kroos. Han är given. Kom igen nu då. Avsluta starkt. Avsluta med en till walkout. Parejo tar vi. Absolut. Nu var den inte jättekall. Dock så är ju Pope. Är ju lite kylig sådär, va. Då ska vi skicka in lite tuplikejs här, chatten. Herregud. Alltså, vad är det frågan om? Det där blir bra, chatten. Det där blir jäkligt bra. Vi tar och slänger in våra tuplikejs. Vi tar och hämtar hem Jules Kunde, och vi säger varmt välkommen till Okas RTG. Vad säger vi då? 92 i snabbhet, vi har 94 i försvar, 90 i fysik. Saknar anticipate, lite kort, men det blir bra, chatten. Det blir kul att testa någon ny spelare, va? Det blir kul. Vi tar och byter ut Akanji, så gör vi. Och då så behöver vi inte ha en fransk tränare längre. De Bruyne kanske fortfarande bara kan ha en. Eller två, menar jag. Och sen så får vi två på Frimpong. Det kanske blir lite mer balanserat. Bättre att vi kör en, två på två än en på tre och en på en. Ja, men det blir ankare på honom. Vi behöver ha så mycket. Vi behöver ha lite mer fysik på honom. Så det där blir bra, chatten. Fan, så var nice. Vi får in en ny liten mittback där. Kul att se. Vi tar och kör, chatten. Vi går 7-0 också. Då kör vi då, chatten. Åttonde matchen. Vi har base Carlos. Vi har... Nej, ja, första målet inne. Let's go. Få någon chatten, kan vi få lite dubbelvän i chatten? Vi tar en vinst efter 15 minuter. Mondy, vi möter Thuram. Nice lag. Nej, fan, det där är svagt alltså. Eller att man kan ha en... Åh, shit. Vad det är bra, chatten. Det är bra, är det. Det är jättebra, är det. Det är superbra, är det. Rydiger på ditt konto, va? Nej, ja! Bra! Jag kom det! Vad gör Kondé? Vilken jäkla assist, vilken löpning från Kondé. Han har, alltså vilka ytor han skapar. Jävanders, aj. Jonk i bonk. Tack så jättemycket, Johan. Det där är för dig, Johan. Kulligt, Winter Wildcard, det var inte igår alltså. Det var verkligen inte igår. Vi har även en Dinho med katalysator. Spännande.
Det där är bra alltså, det där är jättebra. Jesu! Så gör chatten! Ja, men det är ju nu vi slaktar, vad är det frågan om? Vi slaktar ju allting! Alltså, det går 15 minuter och så har vi rage quit höger och vänster. Det går jäkligt bra, chatten. Det går jäkligt bra. Efter matchen, Grimaldo röd, Rodrigo Vinny. Han har dock inte packat... Jo, han har packat Vinny, han har packat Rodrigo, han har packat Grimaldo. Vad är det för packlack den här killen har? Bra! Nej, det där är dåligt. Du missar inte där, Lacazette. Du missar inte där. Våga inte missa, säger jag alltså. Det är bra. Jättebra anfall. Konstant liksom. Bra anfall. Vi har mycket mål. Kan vi. Han vill inte göra någonting. Men det kan vara hård. Snälla någon. Släpp mig, chatten. Släpp mig. Någon. Släpp mig bara. Kan vi få lite dubbelvin i chatten? Då ska vi se då. Vad är det? 12:e matchen. De Bruyne. Vi har Ödegolovin. Gakpo Boniface. Allt nice lag. Stabilt lag. Är det att man spelar inte med olika karaktärer? Alltså, du spelar med din gubbe, eller? Hur funkar det? Det är inte så att du spelar med Roger Federer. Han kanske har slutat nu i och för sig. Nej! Nej! Koundé! Det där var svagt, var det. Ja, men nu är vi lite stressade. Nu är vi väldigt, väldigt stressade faktiskt. Inte bara lite. Aj. Aj, chatten. Ah. Ah, det är ju så jävla dåligt där. Bra. Nu vänder vi det här, chatten. Det här kan vi absolut vinna. Den här killen är inte jättebra, är han inte. Men alltså, hur kommer han förbi i det där läget? Men alltså, hur kommer han förbi i det där läget? Ärligt talat! Bra, där har vi tvåan i alla fall. Två mål till. Där har vi tvåan, eller trean menar jag. Ett mål till. Det är ju säkert rött här. Ja, men jag är tvungen alltså. Jag är tvungen. Alltså, vad är det där? Men alltså, jag är så jävla lätt! GG säger vi. Och, ja, men alltså, vi spelar ingen bra den här matchen. Vi släpper in 6 mål. Vi släpper in 6, vi har 5 och vi vinner ändå inte. Det är så jävla dåligt där. Vi är för aggressiva i våra... Med våra mittbackar. Det är där jag gör fel i de här matcherna. Det är något vi måste tänka på alltså. Guld, Mbappé, Palmer, Hoffman. Nej! Koundé! Du är fucking bajs! Inte ens Palmer vinner en fucking duell mot det. Bra, Sokrates! Men alltså, Koundé, vad håller du på med? Alltså, doktorn! Doktorn är helt jäkla otrolig än. 13 matchen då. Vi har mött Anton och vi möter Schlotter. Ja, det är ett bra lag.
Den där går alltså. Det där är lite irriterande. Kung är du, douchebag. Du är en riktig maskin här. Ah, det är ett bra skott alltså. Nej. Ja. Oh. Kom igen nu då. Fan, vakna till nu. Dynastis. Theo Hernandez. Vi har även Drogba och Son. Där är första. Vi åker nu. Vi flyger nu. Kom igen nu. Fan, det steppar upp gör vi. Fan, det där är tur ändå. Det där är ändå lite småtur. Men det är bra. 2 mål, 10 minuter. Kom igen nu. Ah. Oh. Aj, aj, aj. Vad det där är tråkigt för honom alltså. Det där är jättetråkigt för honom. Någonting jag måste påminna mig nästa gång. När vi börjar, eller när vi ska avsluta weekly. Efter jobb. Det är att. Oh, han skjuter bort det första. Jag måste äta bättre alltså. För jag kände liksom att det var energin som var i botten liksom. Där ja. Fan vad bra. Nej, men vad är detta nu då? Dembele, Chawinga, Saka, Rodri, Van Dijk. What is bro? How is bro shooting? Kingsley Coman. Kingsley Coman. Det här är läskigt. Nej! Vad dåligt! Snälla du. Oh, bra. Aj, shit. Oh, vi flyttar bort det gör vi. Vi flyttar bort det lite. Vi måste kanske flytta sakta det där. Vi börjar titta lite på skärmen istället. Det är väl bättre att vi gör det. Nej, men. Ja, nu vänder vi den här skiten. Kom igen nu. Ja. Bra. Nej. Kolla, han vinner liksom inte en enda. Nej. Ah. GG. Jag klarar inte av att spela 13 matcher på en dag, chatten. Det gör jag inte, särskilt efter jobbet. Det finns inte liksom. Så att vi chokar rank 2, det är liksom, det är inte konstigt. Villes mannar, röd Alisson har han. Han har Loco. Sahar och R9 team of the year. Aj. Där ja! Nu får vi löpa här. Nej, jag trodde han missade. Ja, men det är bra. Ja. Nej, kanske. Hej, Diani. Hej, vad skönt! Vad skönt, bullen. Nice chatten. Dubbelvin i chatten. GG i chatten. Vi går 15-3. 2 matcher kvar. Vi behöver vinna en för att ta en rank 3. Marquez. Vi möter Cafu. Vi möter Dinho. Vi möter Drogba. Vi möter Son. Ej! Jag kommer lämna. Jag kommer stänga av konsolen. Ja, men det här är GG. Åh! Bra Kondé! En tand är ingen tand. Hammarby har inget guld. En tand är ingen tand. Oj. Oj. Men ändå, han förlorade en duell mot Palmer. Och där gröntajmar vi på något sätt. Och vi tar en rank 3.
Under La Liga trots. Vi gör chatten. Vi gör chatten. Du är i chatten. Där har vi ett. Rank 3 slutspel. Team of the season. La Liga. Vi löser 16. Vi ligger liksom... ja, vi ligger 12-0. Men vi går till slut bara 16-3. Men det var det. Vi får två stycken picks. Vi får välja mellan fyra spelare. 85 gånger 3. 85 gånger 2. 100 K-paket. 125 K-paket. Och tradable. Tre spelarpaket. Team of the season. La Liga. Även lite XP. Och även 85 000 mynt. Vi ska köra en reveal på denna. Första spelaren, La Liga, Red Pixen. Vart är de? Där är de. Kom igen nu. Första spelaren. Vi har en Dobbyk. Alla ser väl Dobbyk, va? Han ska vara där. Andra spelaren. Araujo! Åh! Det där känns ju väldigt, väldigt, väldigt bra alltså. Folk har sagt att han inte är jättebra. Men det känns ändå prismässigt. Han ska vara bra liksom. Det där är bra är det. Arrange är riktigt, riktigt bra. Vad kostar han bara rent spontant? 480k. Det där är bra chatten. Det där är jätte, jättebra är det. Let's go. Bättre än Kondé. Kondé skickar vi. Nästa spelare då. Tredje spelaren. Nej, Simon. Nej, vad tråkigt. Han vill man ju inte se. Sista spelaren i första picket. Ah, Vivian. Men ändå chatten. Det där tar vi alla dagar i veckan. Vi har en Ronald Araujo där. Riktigt jäkla nice start faktiskt. Och sen andra spelaren då. Andra spelaren. Vi vill ha en tillspelare från Uruguay. Första spelaren. Vart har vi honom? Där har vi ett. Kom igen. Åh! Rydiger också! Rydiger! Antonio Rydiger! Antonio Rydiger! Fasiken var nice! 600k, det var inte så mycket som jag trodde. Men ändå, det där är jättebra är det. Det där är jättebra. Vi ser en vit tröja. Så fort vi ser en vit tröja, då borde det vara bra. Då borde det vara någon från Real och alla från Real är bra liksom. Ser vi röda tröjor, då är väl inte det jättepositivt. Men ändå, vit tröja är W och vi får en Rydiger där. Men jag tänkte, har vi Bellingham eller någonting? Bra jäkla start, Rydiger har vi där. Andra spelaren då. Andra spelaren. Vi har en Savio såklart. Carvajal kan vi också få, just där glömde jag. Han är inte nice. Andra spelaren Savio. Tredje spelaren då. Unai Simon på exakt samma plats. Sista spelaren då, vi har en Rydiger här som är väldigt, väldigt trevlig. Men vi vill steppa upp ändå lite mer. Kom igen nu då, sista spelaren i sista picket. Nej, vi får Vivian och Unai Simon på samma plats. Men ändå, Rydiger 600k, Araujo 500k. Det tar vi alla dagar i veckan.